1. 2. Kör. Täten nummer 1, Lukas RB, har snett på utsidan. Nummer 5, Haravaktus. Sen följer nummer 3, Otzi. Och sen nummer 2, Spik. Pressar på ledaren genom första kurvan. Det gör häst nummer 5, Haravaktus. Svarar, det gör nummer 1, Lukas RB. Och så har vi då haft galopp på Bestrigo. Första 5, 28,9. Andra utvändigt är nummer 2, Spik. Vinnarhålet är nummer 3, Odzi. Sen har vi på innern som tredje häst nummer 7, HS Sekunde. Där är snett på utsidan 8, Håp. Via tredje spår hittar vi nummer 10, Jo Heidemagen. Fortfarande leder häst nummer 1, Lukas RB, med 5, Haravaktus, snett på utsidan. Blev galopp för Jo Heidemagen. Här har vi dem alldeles strax framme vid 1000 meter. Kilometertiden 28,2. Då närmar vi oss sista kurvan. Det är Lukas RB som fortfarande har täten. Fram upp utvändigt kommer nummer 2, Spik. Den har rundat 5, Haravaktus. I tredje spår gått gåendes häst nummer 14, Flisa. Invändigt ryggen på nummer 1, Lukas RB. Där är nummer 3, Otzi. De här fyra ser ut att ha ryckt undan. I andra spår är det väl lite grepp möjligen för, även om Lukas RB försöker att svara invändigt, så är det väl häst nummer 2, Spik, möjligen med lite grepp. Eller är de sida vid sida kanske? Ja, nu verkar det vara som om nummer 2, Spik, och Ingvar Nyberg har ett litet grepp. Otzi kommer loss här. Men det blir häst nummer 2, Spik.